Det är grym, Karl, det är grym. Oj, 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 oj. Heja, heja, heja. Ja, det är grym, Karl. Det är grym, det är grym. Det är bäst. Karl, det är bäst. Det är bäst, Karl. Lite ledsen då, ja. Åh, god. Ja. För jag målar båtar, Karl. Jag har målar. Har man tittat på flygplanen? Nej, det tror jag inte. Jag har tittat på flygplanen.